Ja, hur är det? Du verkar lite låg. Nej, det är Robbans mamma. Hon var ju på besök här i helgen och hon har ett kontrollbehov som är för jävligt, va? Det är som att jag inte bestämmer i min egen lägenhet. Tokig på mig. Ja, sånt där är jobbigt. Jag vet inte, vad ska jag göra? Vet du vad jag skulle göra? Det finns en växt som heter spikklubba. Om du tar fröna från den, du behöver 100-125 stycken ungefär, så lagar du till en chili med väldigt stark smak. Så säger du att du äter i vardagsrummet, lägger upp på tallrik redan i köket, strör i fröna i hennes tallrik så. Så lägger du svartpeppar och de andra som ser likadana ut. Dör hon garanterat. Mycket säkrare än att putta ut för en trappa eller något. Ja, alltså, eller så kan du bara försöka säga till henne, försöka förklara vad du känner.